Hallå, hallå! Tjena! Hur är läget? Ja, det är bra. Själv då? Du är inte alls illa pinkat. Nej. Jag är på Öland, vet du. Ja, visst. Solarna och vindarna så är. Det här var jättefint. Ja. Du, det är inga traktorrace-tävlingar än så länge i år. Och var ingenting i förra året heller. Nej. Men jag träffade ju dig på, vad hette den tävlingen som vi var på? Hylletofta, va? Ja, då körde du en Volvo. Volvo BM Terrier 320 med en T5 i. Det gick ju ganska bra, men du torskade finalen, va? Tvåa, ja. Servon gick ju i finalen så jag hade väldigt svårt att styra. Så, ja, det är marginal, alltså det är hårfint nu. Danskarna är ju väldigt, väldigt vassa. Han är ju ett galen Madsen. Så ja, det är roligt. Så jag har ju lite bilder här på det bygget 2016. Så den ser ut sådär när jag hämtade den. Jag har stått ute i 15-20 år kanske den stod där. Det var ett skogsfynd kan man säga. Jag gillar den här bilden. Ja, jag gjorde en plan hur jag skulle göra själva motoröverföringen. Och det gick ganska bra. Ja, vad har hänt med den traktorn då? Den sålde jag faktiskt iväg till ett annat team. Så de ska väl börja köra med den. Och när man säljer en traktor då måste man bygga en ny. Ja, jag anmälde mig 2 traktorer till Målilla, det största evenemanget i Sverige. Och jag hade ju bara en så jag fick ju bygga en till då. Den här är ju färdig. Det sitter ju en LQ4 med dubbla turbo på den här då. Jag tror att vi ligger all typ runt 700 hästar. Det behöver man inte ha, men det är fränt då. Spätta i om det behövs på upploppet. Och sen den andra traktorn har ju byggt, den är inte riktigt färdig än, men det går att provstarta sen i alla fall. Det är också en 400 Volvo BM. Fast jag har ju liksom bara behållit bakaxeln och manuella lådan och sen har jag byggt en egen ram. Med en Big Block 396, liten kompressor och sen en PG-låda då som jag tror att det kommer bli bra. Och åka snabba växlingar istället för osynkat 60-tals. Men alltså, vem sätter in en Big Block i en traktor? Jo, men det är alltid roligare än någon. Men hur många hästar hade du på din förra? Det var Volvo 5 i den på 400 häst. Det var varvade och den var bra. Den vann ju det mesta med. Men räcker inte det då eller? Jo. Men 8 är 8. Ja, det är gott sound det då. När jag hade den stora kompressorn på så då kapade jag bara upp. Det här var ju buckligt och dans så jag kapade bara av den så stack ju kompressorn upp här. Så jag byggde den andra motorn så blev det ju ett tomt där. Så köpte jag ett hönsnät eller vad det är. Knäckte över så det ser ut som en huv. Det är en LQ4, den är på 6 liter tror jag, 6,6 var det nog. Så det sitter i moderna bilar då med stålblock. Man kan ju ladda de här till 1200 häst utan att öppna dem säger de ju. Det enda man behöver göra är att fila lite på kolvringarna så att gapet blir mer. Annars så sväller de och nyper. Tacksamma motorer. Och cylindvolymen har du med det så du har ju gratis effekt liksom. Stora dumpventiler också? Ja, det var den största de hade, 50-60 mm någonting. Och sen kör jag på E85 då så jag slapp hålla på med intercooler. Turborna sånt fick jag också tag på eBay tror jag. T04E tror jag de heter. Så jag köpte ett gäng så jag har någon reserv om det skulle hända någonting. Men jag förstår att en turbo kan kosta 1900 kronor och ändå liksom bumpa effekt. Det roliga var när jag köpte sprutet från han i Max ECU då heter han. Så vi skulle mappa den här. Då satt han hemma i sin soffa. Och sen satt jag med datorn under armen. Och sen justerade han från sin soffa i Sävsjö eller var han bor och så nu kör den fullgasrepa. Jahopp. Och sen liksom på åken. Försöker hålla traktorn som rakt fram utan att köra. Så justerar han lite. Ja, så. Hur mycket häst vill du ha? Ja, så här. Ja, 600. Ja, så. Nu har du 700. Jahopp. Då är det klart. Smidigt. Finns det ingen regelverk hur mycket man får byta och bygga? Jo, de kommer med 10 punkter med säkerhet då. För det hände lite, inte dödsolyckor, men det var väldigt... Det blir lite väl mycket effekt mot... Och sen växer ju hornen ut på folk så där hände de vurpat och kört sönder lite grejer. Så då kom det 10 stycken säkerhetsåtgärder som vi bygger efter. Sen ska det likna en traktor. Växellåda bakaxeln ska nog vara traktor, original alltså. Sen är det nog fritt fram tror jag, det vi håller på med. Var kommer den här framvagnen ifrån då? Det är från en skrot. Jag hittade en halv Sangyong pickup. Så då fick jag den bilen med mig hem. Så nu åker vi ju fjädrat och kuggstång och servo. Jag hoppas på att det ska inte studsa ur banorna. För banorna vi kör när vi kör traktorrace, de blir lätt uppkörda. Då ligger man ofta på nästan full styrbroms för att liksom sladda in i kurvorna. Och då är det lätt att man studsar ur och då är det loppet kört kan man säga. Så nu hoppas jag att jag letar grepp. Och jag trodde ju att det skulle bli väldigt känslig. Men krängningshämmaren tar upp jävligt mycket. För det finns ju en regel att man måste ha originalframaxeln pendlingen som var så mycket.
För att inte välta, för man välter jävligt lätt annars man kör som en galning. Att stora problem med styrningar, det är ju 50 gånger byter framvagn eller bygger om styrningen. Så här under har jag en elservo som jag kan ställa från Opel Corsa eller vad det är. Så här hjälper jag ju till med en elservo så det blir lättare. Växla ner det dit som också sitter en servo och kuggstång nu då. För jag har hållit på med obitroler och kolvar och 7 svåra år och fått den här traktorn att styra dit jag vill. För det var att jag har smält många servopumpar, ställer upp tryck och sånt där, men nu hoppas vi att det här håller och går. Det är sista gången jag behöver bygga om skiten. Jag tror de har mycket i drifting, tror jag, att de kan ställa hårdheten liksom på hur lätt det ska gå när de driftar. Såklart, och du ska ha det i traktorn. Ja visst, drifta omkring på åken. Hur många är ni som håller på egentligen? Jo men det är nog ett 20-tal tror jag. Men de som är värst det är Tobbe och Madsen, men sen börjar det komma lite åt Glenn då. Det kommer många alltså som bygger och det är rätt roligt att man kommer över en motor eller en bil. Och sen bara yxar man i den i en traktor och sen har man roligt. Alltså de behöver inte vara seriöst, man kan liksom lägga på helger och få till att det funkar bra. Men det kostar väl en slant? Nej, egen tid. Alltså man är ju född med tid och det enda man har ju. Så det är, ändå har man så lite, det är konstigt. Man får ju mixtra lite med adapterplattor. Så det jag har gjort här är ju skurit ut en plåt här i 12 mm kanske. Och sen valsat ett plattjärn och sen en ny plåt igen då för att få ihop skevan med Volvon. Men det är ju anpassat så jag har originalaxeln från växellådan fram in i motorn. Och sen en bilkoppling. Så jag svarvade en axel, satte upp i ramlagarna och satte en laserpekare på den så jag såg att jag hamnade exakt rätt in i axeln på lådan. För då kunde jag justera det sista. Det är svårt att få det linjera. Och sen försökte jag behålla ramen så gott det gick så det ser ut som en traktor fortfarande. Jag har ju en vinkelslip, en svets och en vinkelhake så jag har ju så inga sådana här grejer som man kan... Ja, jag yxar ihop att. Och det har funkat hyfsat. Fyrväxlad, hög och låg, rakskruvna drev, osynkat. Men den lådan har faktiskt hållit. Det är ändå liksom, jag tror det är 35-40 häst original och då har vi 600-700 häst istället. Och det varvar ju 3 gånger så mycket men det enda jag har gjort är ju att smält diffarna bak. Diffdreven smält ihop sen det går inte att köra. Så de har ju tagit ut och honat och lagt i lite annat material i diffdreven. Sen har det funkat ganska bra. Och sen har du modell större däck. De bredaste jag hittade i 24 tums. Så det är 540 däck då. Sen ett halvt kilo lufttryck. För det ska flyta ut däcket lite. Och bli mindre skumpigt för det skumpar ganska mycket där över spotten. Man kör på en åker. Men det är breddade plåtfälgar där? Ja, de är specialsvetsade i Tyskland och det. Så det är extra förstärkt kant här och extra tjocka. Man beställer ju de måtten man vill ha. Ja. Sen svetsar de ju dem i Tyskland. Sen har jag ju lämnat iväg dem på målning här hemma i Sverige. Så det är typ någon pulverlack som ska likna krom lite. Det är ju jättefinish med de här grejerna. Nej, det är bara ihopyxat och hemmamålat här inne. Enkomponentsfärg. Volvo BM röd. Vi var tvungna att bygga sådana överstegningsskydd när vi körde dragrace. Så vi inte skulle slå över då. Det är ungefär som traktorpullreglerna kan man säga. Att man får ha ett visst antal centimeter och sånt ifrån backen. Problemet med de här är att när vi kör vanliga tävlingar så blir det gärna gropar. Så en gång, jag var Moheda tror jag, det var i finalhitet. Sista vändningen i garaget så var det gropar. När jag slog i backen, då snurrade jäkeln till så stod jag där och hängde. Så jag körde fast i finalen i vändfållaren då. Så blev jag 2. De här kan jag justera ner då om jag vill inte gå upp så mycket. Så man kan ju lätt göra man kan slå den utan problem om man vill. Så jag har ju en film när jag la i högsta växeln. Spekade iväg och gick upp alltså så att det är som i 45-50 graders vinkel. Och där är full hjulspinn på hjulen. Så det var coolt. Det låter ju livsfarligt. Ja, det var vid snopen. Men då brände kopplingen ihop så då kunde jag inte koppla ur den sen för då la lamellen ihop med svänghjulet. Tryckplattan. Så det var bara dela traktorn och fixa det. Jag har byggt en till då. Eftersom jag anmälde 2 traktorer till Målilla och sålde den ena så då åkte jag till Skåne och hämtade en bakaxel och växellåda. Och sen har jag plockat ihop lite grejer. Byggde jag en helt ny ram från växellådan här för att slippa lite dödutrymme. För jag vill inte ha dem så mycket längre. Jag tror jag har 5 cm mer hjulbas eller längd än original. Och sen satte jag på en skeva van eller skeva pickup 88 framvagn på den här då. Så jag får servo och fjädring. Rådkylare tror jag beställde. De har funkat bra. Och sen elfläkt på det då.
Jag hade ju problem med att jag kokade servooljan i traktorerna jävligt varmt och ställt på tryck. Så de har ju också kylare till servon till och med då. Och sen en större behållare för att hålla ner temperaturen i dem. De problemen ska vi borta nu med de här styrningen. Det är inte vanligt att man kokar oljan i servon. Jag lyckas tydligen med det. Det är en liten kompressor, ja. Det är väl den största med lilla remmen som sitter på den här. Och sen E85 då. Den låter kan man säga. Men jag har inte justerat in den riktigt så vi kan göra ett provstart i alla fall. Hoppas att den startar. Sen ska vi mappa in den sen. Ska på lite huvudar och sånt. Jag har ju köpt sådana fronter och, som passar till den här. Jag fick ju med 430s front men jag tyckte den skulle inte passa i det här bygget. Och oftast om man köper en 400 front då ser de ut så här. För alla bönder som har haft en 400 de har haft det som slit- och slängtraktor. De har ute och kört i skogen och de håller på. Så man får leta och snickra ihop. Och, ja. Så det här har man att jobba med när man ska snickra upp en traktor. Här ska väl komma upp ett runt stort. Så jag ville bygga färdigt traktorn, sen fick jag se hur jag gör med den sen. Ställbar ratt, du vet. Kommer få en skeva värn. Då ska man ju kunna sitta fast här då. Gasa, växla. Ettan, tvåan, full gas. Ettan, tvåan, så ska jag ju ta bort spärren så jag bara kan slå i backen snabbt så då. Och sen tillbaka. Jag hoppas det blir en betydlig skillnad. De försöker koppla och få in här gamla osynkat drev som man håller på med den andra. Så här väljer jag bara en växel då, som jag vill åka på här nere. Men sen har man hög och låg om man vill köra sakta. Men det är 4 eller 3 som gäller tror jag. Så det, då, den här ska väl gå typ i 75-80 då. På 4 när man varvar 7000 varv. Tror jag ungefär med de här däcken. Den andra jag byggde den gick lite strax över 100. Men det hade man ingen nytta av. Men det gick fort på vägen i alla fall. Vi kan ge den en chans, annars får vi ska se. Men jag kommer ju bli döv, jag står ju bredvid utblåset där, jag backar lite grann. Ska du ha hörselskydd på dig? Nej. Åh jävlar. Ja, den startar ju. Ja, men hörseln. Ja. Luktar ju racing i alla fall. Ja, provstartade då för någon vecka sedan. 5 liter gick på 1 minut. Och då så varmkörde den så bara, fan det går dåligt, det var slut i tanken. Så det är så jävla virvel, så den får väl mycket bränsle då. Men det är väl bra. Så det gäller att tanka varje hiten där. Jävlar vilket tryck det var i den där. Ja, det är cylindervolym V8. Inget som hindrar. Så den ja, det ska bli intressant. Jag väl få ihop den. Jag har något som låter ännu värre, som låter ettrigt här. En gammal fyrhjuling som jag har yxat i en R1 1000 kubik då, på 180 häst insprut. Så den gör ju nästan 140 på ettan, så man har 5 växlar till om man är självmordsbenägen. Men varför ska du ha en R1-motor? Nej men de varvar mycket, den varvar nästan 15 000. Det är coolt. Den jävla dödsmack. Ja, den är farlig, den blir man rädd på. Då har jag ändå byggt om styrning och sånt för original Raptor 700 som det var från början. Så när hjulen fjädrar så här upp och ner, då blir det en sån här konstig vinkel med hjulen så de fjädrar utåt. Och det är liksom, den är stark åt alla håll och kanter. Så jag försökte bygga om styrningen så den synkar och jag har haft den på 4-ljusinställning och breddat och grejer. Att man, alltså, den kan ligga 140 på ettan, slå i tvåan och kan göra ett filbyte så. Då får man kontrolltorka, alltså det är lurigt, då blir man rädd. Man fick ju ta bort de här jättestora luftburkar. Köpte de mindre så jag fick dit emellan. Sen bara kapade jag upp ramen och försökte få in motorn i det här. Yxa och vold och vaselin, vad brukar man säga. Så passar den också där. Dubbla kedjor och sen drevet är ju också från R1. Kylan är R1, elsystemet från R1. Instrumentet för R1. Så jag tog jag klädde på R1 på en fyrhjuling kan man säga. Vill du starta? Vill du ha hörselskydd? Nej, jag behöver inte höra. Nej, jag tror inte det. Jag hör ingenting. Jävla tinnitus nu. Den går lite orent så jag tror det är ett stift som har gett upp för han blurrar lite. Men var har du köpt den här någonstans då? En polare sålde den, men det var den original 700 kubiks. Fick tag i en R1 i Danmark med insprut. Ska jag sätta den i den här eller ska jag sätta den i gräsklippan? Men då satte jag den i den här då först. Så... Har du haft den i en gräsklippa? Ja, sen fick jag tag i en R1 till fast den med förgasare då på 150 häst. Så då byggde jag en gräsklippa med 150 häst. Med Raptor framvagn och Raptor bakvagn då. Så den var rolig.
byggde en som såg ut som en liksom lite mini-traktorpulstraktor med en liten hoodpipes och grejer. Så den var gullig. En Western var en amerikansk. Så vi har kört lite gräsklipparrace med den. Så det som händer är att det är 2 svarta spår efter gräsklippan, det är det som klipps. Så den var rolig, men den sålde jag nu för ett tag sedan. Det blir inga fler tävlingar som en sen är det så att jag krängde iväg den till några andra grabbar som vill hålla på. Vad får du alla idéer ifrån? Ja, men det är väl för att ha lite effekt i gräsklippan om man ska klippa gräs. Det går fort, vet du. Men det var ju bara förstärkare, det var ju helt ny ram och bygga hjulupphängningen som passade och det var trevligt. För jag har kört lite uppvisningar när vi var på traktorrace då, så är det en till som har byggt med en turbo 700, en partner. Så det tävlar lite mot varandra. Ja, den andra traktorn, den är färdig så den ska vi kunna... Ja, den kan vi faktiskt ta en liten tur med. Och jag kan ju inte följa med, men du kan ju köra. Jag kan köra en sväng på gatan i alla fall. Jävla traktor alltså. Tjena, att den här var tyst, hör du. Ja, men det är ganska tyst om man jämför med den. Vilka roliga traktorer. Ja, kul att du tycker det. Nu får vi se om det blir något traktorrace i år då. Ja, det hoppas vi. Jag hoppas att släpper lite så vi kan börja köra lite. Det lär ju dyka upp där, för det är ju jätteroligt att se hur det går med de här nya maskinerna. Och så Ja, det blir intressant. Hur det har gått för de andra killarna, om de har också filat. Ja, får jag hoppas. Få lite motstånd. Ja, det var jätteroligt. Jamen. På återseende. Tusen tack. Hej på det. Hej, hej.